Tjena Max Nyman och välkomna till Mer Human Fall Flat. Anledningen varför jag gör den här videon är på grund av att i min förra video där jag sa, liksom testa videon, där jag testade det här spelet, så sa jag att det här spelet hade kunnat vara jättekul att speedrunna. Sen dess så har jag speedrunnat det här spelet och jag kom fram till att jag lyckats klara ut hela den här demon. Det vill säga längre än vad min testa video var. Två banor längre än vad min testa video var. På 7 minuter och 10 sekunder, vilket är en extrem förändring för min 30 minuters långa video som inte ens körde hela spelet. Så idag, bara på grund av att jag hittade inte någon överhuvudtaget, liksom community över det här spelet som faktiskt speedrunner det här spelet, och det kommer nya uppdateringar hela tiden, så hade jag tänkt att berätta lite liksom, vi tog i princip och skapade en community nu, så jag börjar speedrunna här helt enkelt och på min Twitch-kanal, och folk snappar upp på det. Så typ Gabface till exempel och Gruffalo är de som har mest snappat upp på det. Och det är några andra också runt omkring där. Men så vi skapar en sida på speedrun.com, och där kan man liksom lägga in sina tider och liksom hur långt man kommit och så vidare. Och med hjälp av det så använder vi en timer som heter Live Split. Och vet ni inte hur den används, så har jag en video på hur den används. Så sök bara på Live Split på min kanal, så kommer ni hitta en tutorial på hur man använder den. Just på parkour-servern, men den går att använda lika bra till det här också. Den är ganska lätt att sätta upp. Så man har helt enkelt en timer och man kör spel på tid. Och då har vi gjort så här att om jag startar ett nytt spel här, så ska timern börja när man landar på marken. Exakt. Där börjar timern. Och så liksom i det här spelet nu då, så har vi hittat jäkla massa nya tricks. Så att har ni sett den andra videon, så kommer det här vara mer intressant. Definitivt. För att här ska du gå in i den där dörren. Och egentligen liksom, jag kan köra banan först liksom, hur den är meningen att vara gjord först. Man ska gå hit. Sen ska du helt enkelt, ja, gå förbi här och klicka på dubbla knappar här. Gå hit bort. Och helt enkelt, ja, klicka på de här två. Jag tror inte att jag gjorde det här faktiskt i min testa video överhuvudtaget. Men så är det, du ska göra banan i princip. Men du kan göra banan. För er som inte vet vad speedrunning är, så är det i princip bara att man försöker klara ut spelet så snabbt som möjligt. Eller klara vissa delar i spelet så snabbt som möjligt. Och just i det fallet så är det klara ut hela det här demot, eller vad man ska säga. Det här är ju bara en alfa-version, så att det är klara ut just den här versionen. Så om vi startar en ny game igen. Så här kan du göra det som vi har hittat. Jag tror jag har hittat de mesta grejerna. Fast det är väldigt basic grejer som är väldigt lätta för folk att hitta. Så det här hittar vi, att man kan hoppa hit direkt. Nu failar jag med den där, så nu ska jag ta och köra igen. Om du håller diagonalt på tenterna, så flyger han fram så här lite snabbare. Liksom. Vi brukar kalla det för flyga fram, bara för att han är väldigt mycket snabbare. Så där ser du, jag hoppar över där direkt. Hoppa direkt till slutet. Klicka på knapparna och var klar med banan direkt. Och sen kommer vi till nästa bana här. Den här banan ska du egentligen gå... Jag rekommenderar faktiskt att kolla på den första testa-videon ifall ni vill se hur det egentligen ska vara gjort. Man ska egentligen gå till den containern bak, gå runt där, lösa ett litet pussel, gå upp en trappa och liksom komma dit upp och lösa pusslen med tågen uppe. Men det vi kan göra är att vi kan hoppa upp här och direkt ta oss upp på tåget här. Gå hela vägen upp här, klättra upp för tåget, hoppa upp till den där, hoppa till den här, vilket gör att vi kommer på de tågen som redan har löst pusslerna och kommer direkt upp hit. Och istället för att klicka på knappen, så tar vi istället och bara hoppar över här helt enkelt, och hoppar ner här och klarar banan, vilket det tar liksom 20 sekunder i princip, vilket är också därför jag gillar det här spelet. Så nu är vi på tredje banan. Och här ska vi egentligen lägga lådan på knappen. Men istället för att göra det, så tar vi istället upp en hand och bara, oh, svingar oss över här.
Och här ska vi egentligen lägga låda om knappen, men istället för att göra det så hoppar vi över hela det där pusslet överhuvudtaget. Hoppar hit bort och ja, helt enkelt går runt här. Och istället för att göra det sista pusslet, det ska vara ett det är pussel där inne också. Vi hoppar över hela det rummet ens. Så istället för att göra det pusslet så tar vi och hoppar upp här. Istället för att göra det sista pusslet så tar vi och hoppar här in i det trigger point. Och kommer till sista banan helt enkelt. Eller inte sista banan, det är näst tredje sista banan. Här är ganska mycket land, så vi försöker hålla in diagonalknappar-metoden så att gubben flyger fram lite lättare. Och nu failar jag totalt med det, så vi bara hoppar upp här och klättrar upp. Klättra kommer också vara en stor del av det. Så var beredd på det. Så hoppar vi här och hoppar hit. Och ni ser att jag liksom ställer mig diagonalt och hoppar. Det är bara för att man flyger mycket längre om man hoppar diagonalt, så jag ställer mig alltid så för att kunna klara den där hoppen. Man klarar inte de hoppen om man bara springer normalt, så att man är tvungen att hoppa diagonalt eller ha jättemycket fart från början. Sen hoppar vi upp här. Här är inte någon stor liksom speedrunning grej eller något tricks eller någonting, bara för att det finns liksom ingenting att göra riktigt. Om någon lyckas hitta det dock, så säg det. För att jag hatar den här delen. Jag hatar att bara klättra, det liksom hjälper ingenting. Så hoppar vi upp här istället för att lösa det pusslet som egentligen ska vara. Och det pusslet man egentligen ska göra är putta bort vagnen. Det tar lite snabbare att klättra upp här än att flytta vagnen och hoppa upp här. Här brukar vi bara försöka hoppa så snabbt som möjligt genom att bara hålla inne två tentor åt gången varje gång. För håller man diagonalt så hoppar man normalt. Håller jag bara fram och hoppar så kommer det aldrig gå snabbare. Sen här hoppar vi hit. Nu är det lite sent så att den hann falla innan. Men vi kommer hit ändå. Sen hoppar vi upp på den här. Nu visar jag i princip liksom min väg att klara spelet. Så det finns andra vägar. Och lite anledningen med den här videon är att jag hoppas på att fler folk ska faktiskt börja speedrunna det. Och så vi kan hitta ännu mer vägar. För just nu är det verkar det bara vara en svensk community som har det här. Och den communityn består av typ 5 pers just nu. Och jag är en av dem. Så det känns som att vi har lite startat grejen för det här spelet. Jag borde också säga att spelet kostar ungefär 70 kronor. Så ja. Det kostar lite pengar faktiskt. Okej, den här banan är egentligen jättelång och tar minst 10 minuter att klara i vanliga fall. Men vi kan klara den här på under en minut genom att antingen hoppa över där, göra en så här svinga med en handgrej över där, sen klättra upp här och sen klättra upp på den här grejen. Eller så kan vi göra det snabbare sätt och bara hoppa på väggen och bara klättra oss upp här. Bara ta tag i väggen, klättra upp här. Hoppa, dra oss hit. Hoppa upp här. Klättra upp på den här väggen. Det är inte jättesvårt att klättra, men det är svårt att hantera det bra. Så att, men det är svårt att göra det snabbt, men det är lätt att klättra. Så sätt. Här hoppar vi bara över här. Här måste du egentligen breakas under en vägg där. Och här måste du egentligen också tas under en vägg med den där grejen. Men vi skippar allt det. Sen måste du egentligen gå hela vägen bort dit, lösa 4 pussel och sen komma till sista pusslet som är här borta. Så vi tar bara helt enkelt och bara hoppar förbi alla pussel som existerar, bara går på översidan av allting och hoppar upp på sista huset här som är här är sista pusslet. Och sen så ser ni att utgången är där och det betyder att vi behöver komma innanför triggerpointen här, så vi kan hoppa där och landa bara lite innanför den hitboxen där. Och då kommer vi till sista banan. Så, nu kommer sista banan. Också den jobbigaste banan. Också den som laddar mest. Jag rekommenderar att ladda in de här banorna innan. Ifall ni faktiskt gör en runda. Liksom, eller måste, ifall ni kör en runda. Den här banan har en strategi som jag hatar. jag önskar att man var tvungen att gå den vanliga vägen. Men det ska man inte göra för den är långsammare. Det går att göra den dock, men den slösar typ 1-2 minuter. Så det vi ska göra istället är bara klättra upp på väggen här. Och det kan vara jättejobbigt för att det är en så lång vägg. Och det finns olika klättringstekniker också. Så jag kan visa alla här nu faktiskt. Så vi har den här tekniken som jag tror Gubface var nog den första som kom på. Att man tar upp en hand, lägger den andra handen i rätt höjd. Tar upp en hand, lägger den andra handen i rätt höjd och så vidare. Det är ganska lätt teknik och går ganska snabbt.
En ännu lättare teknik som går långsamt fast fungerar är att man håller en hand, svingar sig och grabbar tag med en hand. Och sen exhalerar rant fast med andra handen, svingar sig, grabbar tag med en hand. Den här är den lättaste metoden men också den långsammaste. Och sen efter det så finns det också en metod som är upp med båda ena, släpp båda, upp med båda, släpp båda, upp med båda, släpp båda, upp med båda. Den är den snabbaste men också den mest riskabla, som ni märkte där. Jag tappar liksom taget helt i vägen. Och det kan man göra också. Sen finns det dubbelmetoden att man kör båda händerna så här. Och så. Av någon anledning känns det svårare. Att man kör gabbe-tekniken, bara att man svingar med båda händerna istället. Så fram och tillbaka liksom. Men det känns lättare att bara svinga med en och sen bara sätta den andra rätt sedan. Så ja, man får välja vilken som känns bäst för en. Nu försökte jag med den andra tekniken här, men det gick inte bra. Så den här väggen är jobbig. Det brukar gå snabbare än så här definitivt. Då vi kör den här. Och när man har tag där uppe, då är det bara att lägga handen rätt. Så brukar man komma upp. Okej, så när vi har kommit upp hit så ska jag visa här borta. Den här banan såg ni inte, men det är ett helt slott där borta. Och det är en katapult där. Och det är en windmill där och grejer. Så meningen är att du ska gå dit, skjuta över med katapulten eller breaka in i slottet. Gå runt i slottet och lösa typ 5 pussel. Och sen komma till windmillen här. Och även där ska du lösa ett pussel. Och sen ska du flyga med windmillen till en annan ö. Och på den ön måste du lösa ett pussel. Och sen ska du ut ur banan. Och det är sista banan helt enkelt. Men det vi kan göra, det är att vi hoppar upp här istället. Löser inte de här två första pusslerna. Och löser inte något annat pussel heller. Vi bara hoppar till berget här borta. Det de har gjort i det här spelet är att de har ganska många easter eggs. Som ligger lite här och var. Just ett easter egg som finns, som jag hatar att det finns, bara för att det här är den värsta strategin som existerar enligt mig. Jag gillar hela resten av spelet, bara den här som är lite jobbig. Så här är en linbana. Och ja, vi ska svinga oss med den här linbanan ner med den här pelaren här. Så vi tar den här pelaren, lägger den här. Nu gjorde jag det här perfekt, det brukar aldrig gå så bra. Så vi lägger den där. Och vi måste få upp den dit först, så att vi klättrar upp här. Vi tar tag i den här uppe. Sådär. Och vrider om den. Lägger den istället här. För det är där vi behöver den denna gången. Och sen klättrar vi upp sista biten. Sådär. Sen tar vi tag i den här. Och drar den här upp hit. Lägger den under här helst. Det lättaste sättet är att svinga sig baklänges. Så jag tänker nog göra det nu bara för att hoppas att jag klarar det. Så just nu har jag en väldigt dålig vinkel på den här. Jag tror inte jag kommer klara det. Okej, vi gör så här. Går upp här. Så håller vi den bara rakt upp. Och nej, jag kommer inte klara det. Jag måste nog hålla så här om jag ska klara det. Okej, vi testar. Okej, det gick. Okej, så nu är vi över. Så det där är den mest jobbigaste strategin som existerar. Här finns det två tricks. Du kan med hjälp av att diagonalhoppa på det här sättet så att man får snabbare fart, hoppa direkt över till den där ön via den här backen som jag är under. Men det är väldigt mycket lättare sättet och lite långsammare bara är att bara ta tag i windmillen och flyga över. Och det är också liksom meningen i spelet. Sen när du kommer hit, det här är sista ön. Så vi har tagit förbi oss hela slottet och allting. Här ska du egentligen ta liksom den här stocken och den där pinnen där borta och göra liksom en bräda som ligger på pinnen med en anvil på sig så att du kan stå liksom högre upp och hoppa upp för den här kullen. Men självklart har vi bara att klättra upp för den här istället, för det går mycket snabbare än att flytta alla de där grejerna. Så vi bara hoppar upp för den här, och jag tycker att den här tekniken brukar oftast vara lättast på just den här av någon anledning. Så hoppar vi upp här. Sådär, och när vi kommer upp hit så är vi precis vid slutet. Vi behöver bara öppna den här och hoppa ner här, och det stängs av där. Så där är liksom omgången klar. Så det jag ville med den här videon är i princip bara att kanske intressera några stycken att mest av videon är säkert bara så här: oh shit,
det är coolt att man kan göra det så snabbt liksom. Och jag tycker också det är jävligt coolt att man kan göra det så snabbt. Men antagligen några av er förhoppningsvis kanske har blivit lite intresserade av det. Så kolla in länkarna i beskrivningen. Både spelet och speedrun.com kommer finnas där. Länk till just det här spelet på speedrun.com. Där man kan lägga in sin tid i spelet och liksom göra så här grejer. Så det fungerar för er som verkligen vill speedrunna spelet. Så är det att timern, vi använder en timer som heter Live Split. Du kan använda vilken timer som helst, men så länge du tajmar det likadant så är det okej. Okay. Jag brukar tajma spelet vid varje fall. Så att helt enkelt första fallet, precis när du är under marken, det är då timern börjar. Och precis när den här skärmen kommer upp så är det då timern slutar. Och du måste också spela in din tid. Har du ingen video på när du spelar, så kan vi inte verifiera att du har spelat den tiden. Så helt enkelt, det lättaste är antingen att livestreama det. Även om du tar några viewers, det gör inte så mycket egentligen. eller så kan du ta bara och spela in via OBS istället. OBS är gratis inspelningsprogram, ifall du vill veta det. Du kan också söka på OBS på min kanal om ni vill ha mer information om hur man spelar in med det också. Och sen är det bara lägga in, submitta liksom sin video på speedrun.com. Och så kommer någon av moderatorerna på den sidan kolla in den. Det vill säga, jag är också en moderator där. Så jag kan vara en som kollar in den. Kolla in videon om det fungerar. Och så får vi se om ni lyckas få bättre tid än 7 minuter och 10 sekunder. Så, ja. Tack så mycket för att ni kollade. Jag hoppas ni tyckte det var någorlunda intressant. Och vi får... Jag vill se om någon av er lyckas klå oss som är där just nu. Vi är bara 3 stycken på sidan just nu. 4 stycken om man räknar en gammal version. En annan sak jag också borde säga egentligen är att det kommer komma nya versioner av det här spelet. Och det räknas som olika kategorier. Så du kan ha world record liksom i... Just nu när jag spelar in det här så har jag world record så vitt jag vet. För att det kan säkert vara någon annan som klott den tiden men inte laddat upp det någonstans. Men så länge det finns liksom... arkiv för det, så har jag world record just nu på det här spelet på 7 minuter och 10 sekunder. Och då är det just på version, ja, det ni ser här, 0.3.1, vilket är den nyaste versionen som existerar. Men innan, när jag började speedrunna, så fanns det en tidigare version om det och jag lyckades inte få den det world recordet. Och jag vet inte om jag ens kan dra tillbaka liksom sin version, så jag vet inte om jag någonsin kommer kunna få det. Skulle vilja ha det på den versionen också, även fast det är nästan exakt likadant. Men i alla fall, tack så mycket för att ni har kollat och vi hörs nästa gång. Så ha det så bra, hej då.